mitt i allt alltså, mitt i allting alltså. Det var fredagen den 13, alltså ni så. Jag fick bensinstopp mitt ingenstans. Alltså jag fick panik för Hayden är uppe lite. Helt plötsligt funkar mätaren, för mätaren är sönder på bilen. Min bror tog bilen snabbt igår och sa till mig när han hade lämnat den: du, jag fyllde upp tanken. Jag visste inte hur mycket var. Jag bara drog in. Så jag satt mig i bilen i morse och bara drog iväg. Och jag bara märker att den börjar hoppa. Och jag får panik, för alltså den här resan är väldigt viktig. Alltså det är en gärning, det är en god gärning jag gör åt en annan person. Och den är fett viktig alltså. Och jag fick spel här inne alltså. Jag fick spel. Hade den här bilen haft airbag, vilket den har, så hade de splöst upp. Jag ringde ner till Malmö till mina polare där. Leo erbjöd sig, tack som fan Leo. Leo var på väg att köra till Helsingborg för att plocka upp mig, fixa bensin och köra tillbaka. Och under tiden jag väntade så sprang jag över, typ så här. Så var det ett hus mitt i ingenstans. Helt jävla sjukt alltså, för fan vilken dag. Ja. Okej, men då ses vi snart då. I alla boj. Tror att Max brukar lägga dem här. Jag tror också att han samlar på dem. Så, ja. Han gjorde sitt jobb, förutom att jag fick bensinstopp. Och då så är det alltså, fy fan vilken panik jag hade alltså. Det är inte mitt fel att det blev bensinstopp. Helt ärligt, det var absolut inte mitt fel. Ja, Max. Ja, jag såg det alltså. Du, var det inte du som passerade mig precis? Du körde, vad heter VVS och kakeltjänst? Ja, du körde förbi mig alltså. Backa, alltså. Du körde. Ja, kolla till höger. Max är jävligt trött alltså. Där är han. Nyan TV. Tja, Nyan TV. Första gången. Första gången, va? Gött att du är med arbetskläderna. Ja, där är du bra i fokus. Ja, det är. Så det är Max. Max kör mig sista biten. Hej. Till allt den. För rådigt. Allt. Vad är du lägger för golv just nu, Max? 10.30, kakel, vita, blanka. Det är det? Jajamän. 10.30. Det är det. Fan alltså. 10.10 golv. 10.10 golv. Är det fast jobb då där i Malmö eller? Fast jobb. Fast jobb i Malmö. Malmö. Snyggt, mannen. Jalla bra Max! Mellan 20-25 år. Det var så alltså, i Spanien. I södra Spanien, när jag blev mellan. En trevlig man här. Pratar lite inför resan. We will supply infant flotation aids for babies and children. In the unlikely event of the aircraft having to make an emergency landing, you'll be told off in an emergency. Move quickly to the closest usable exit, taking nothing with you. Där är bron. Ser ni? Bron. För några sekunder så flyter man, alltså man svävar riktigt. Så släpper det. Så svävar man, så släpper det. Turbulence. Så ja, sist ut. Ingen stress. Okej, jag mellanlandar. Så jag har en timme på mig till nästa flyg som kommer åka hela vägen till LA. Det kommer ta 14 timmar. Flyget till drömlandet. Till landet jag har velat besöka i 5 år nu alltså. Så nu, det här planet jag går på, det är Los Angeles. Och det kommer, alltså. Jag har inte fattat det riktigt än. Det har inte landat, det har inte lyft. Alltså det är, allt kommer ske där borta. Bys! Hello. How are you? I'm good, how are you? Have you been eating this? Nice. 30D, hello. That way there too. Thank you. Jag kan säga så här, att jag kommer absolut inte kunna sitta här i 14 timmar. Jag kommer aldrig kunna sitta mellan 2 personer till vänster och 2 personer till höger. Det kommer inte gå. Jag måste lösa det, alltså jag måste.
Så jag fick två platser själv istället. Det var jävligt snällt av henne. Alltså jag kan verkligen inte sitta mellan två personer. Det går inte. Jag får panik. Jag kan inte heller vänta på att börja äta. Alltså. Hur det ser ut på business class. Nu sitter jag på first class. Kom ihåg, var aldrig nöjda. Så ses vi i LA, eller San Diego, eller i Mexiko.